Det är väldigt spännande besked kan man säga. Det kommer ju att bli en ny huvudförhandling i hovrätten. Och den huvudförhandlingen kommer ju att bli oerhört uppmärksammad. Inte bara bevisfrågorna kommer ju att nagelfaras av domstolen såklart i vanlig ordning. Men bevisningen kommer ju också att nagelfaras av alla utanförstående. Det är ju en enormt intresse kring fallet. Och jag känner ju en väldigt tydlig oro över vad som kan komma fram. Alltså har det här lett till att det finns bevisning som är tillräcklig för att åklagaren ska kunna emotse en fällande dom? Det är den stora frågan. Och man ska ju veta att bevisningen var så pass försvagad när Högsta domstolen fattade sitt beslut i resningsfrågan. Mm. Att man då beviljade resning. Och det innebär ju att om det inte tillkommer någonting nu i den kompletterande utredning som åklagaren låter göra, så är det ju väldigt vanskligt att tänka sig att det skulle leda fram till en fällande dom. Kajlina har ju suttit i fängelse i nästan 13 år för det här rånmordet. Sven-Erik, berätta, vad är det kontroversiella i det här ärendet, om du sammanfattar det? Ja, det kontroversiella är ju naturligtvis bevisbedömningen. Utredningen har av många bedömare som har trängt in i den ansetts vara väldigt svag. Och det har ju faktiskt också kommit fram att det har varit kontroverser mellan utredningspersonerna som har varit inblandade i den ursprungliga utredningen, som har medfört att det sannolikt har varit någonting som har varit till men för den misstänkte Linna på den tiden. Mm. Sen har det också varit så att den bevisning som utgjorde grunden för att Linna överhuvudtaget dömdes har nu ändrat sig. Och det i sin tur har lett till att Högsta domstolen beviljade resningen. Sen kan man ju säga att det här målet är ju laddat till 1000. Vi har ju tidigare haft fall där man har suttit i 8 år drygt på ett livstidsstraff och sen blivit frikänd. Men här är det ytterligare en jättelång tid. Så att detta är ju någonting som har medfört att många inom rättsväsendet darrar på manschetterna här. Vad kommer att avslöjas och vad kommer följden att bli? Vad tror du och vad är svaret på de frågorna tror du då? Vad kommer följden bli om han efter så många år i fängelse faktiskt bedöms vara oskyldig? Ja, man ska ju inte gå händelserna i förväg, så att man ska ju avvakta nu och se hur bevisprövningen blir i hovrätten såklart. Men om vi tänker oss att detta ändå skulle leda fram till att bevisningen anses otillräcklig och han frikänns, då kommer han ju bli det absolut värsta fallet. Om vi möjligen med undantag för Thomas Quick-fallet, för det är också en katastrof för rättsväsendet. Men då blir det ju en oerhörd belastning för rättsväsendet. Man kan möjligen säga att det också kan sägas vara en plusfaktor i detta att man kan trots allt rätta till någonting i efterhand om det skulle visa sig ha gått fel. Mm. Den aspekten finns också i det hela. Men trots allt kommer den övervägande saken att gälla honom, Linna själv, som då har suttit så många år om man nu skulle bli frikänd. Mm. Och det kommer att leda till ett enormt skadeståndskrav och väldigt, väldigt ifrågasättande av rättsväsendets förmåga. Mm. Det är också mycket allvarligt. Som kammaråklagare Jens Göransson skriver i det här pressmeddelandet, om han åberopar samma bevisning som både fanns då i tingsrätten och hovrätten, men den kommer kompletteras när den pågående förundersökningen är klar. Bland annat analyseras den trafik och de telefonuppkopplingar som gjordes då, och sen vilka ytterligare kompletteringar som är att vänta, så kan han inte gå in på då förrän förundersökningen är klar. Kan det finnas någonting i förundersökningen som är nytt och som kommer fram? Alltså det vet ju inte jag, men eftersom man skriver så är det väl sannolikt att det finns någonting. Och annars vore det ju väldigt konstigt, därför att om man inte hade någonting överhuvudtaget att komma med utöver den bevisning som finns i tingsrätt och hovrätt ursprungligen, och den är försvagad genom det vi vet av resningsfallet, då skulle det vara ytterst små utsikter att kunna vinna bifall i hovrätten i den nya förhandlingen. Så någonting måste det finnas rimligen. Och då blir det ju också i sin tur grund för kritik mot rättsväsendet. Då har ju man missat under förundersökningen i den ursprungliga versionen att göra någonting som har varit synnerligen betydelsefullt, uppenbarligen. Om nu Jens Eriksson, åklagarens bedömning är den riktiga. Sven-Erik Alhem, det blir en spännande fortsättning på det här naturligtvis. Det har ju fått mycket uppmärksamhet redan det här fallet, och intresset kommer väl inte avta i och med det här kan man ju anta.
Det här kommer att bli internationellt uppmärksammat i allra högsta grad också. Det är inte bara i Sverige som kritiken och falkögonen kommer att riktas mot den här utvandringen. Mm. Så att det blir en väldigt påfrestande situation för rättsväsendet, skulle jag vilja säga, att det här målet kommer upp. Men det hade ju också blivit en påfrestande situation om målet inte hade kommit upp. Möjligen kan man säga att ur Linnas egen synvinkel, om det skulle leda fram till att han efter förhandling skulle bli frikänd, så känns det ju säkert bättre än att inte det hade lett till någonting alls, utan åklagaren bara hade lagt sig och sagt att han hemställde att en frikännande dom meddelades. Så att det är ett mycket, mycket svårt fall och blir väldigt, väldigt tufft för rättsväsendet, skulle jag vilja säga. Hade kammaråklagare Jens Göransson idag kunnat meddela att Linna skulle släppas fri, att han inte ansåg att han satt fängslad på riktiga grunder? Ja, alltså om åklagaren hade bedömt att han inte hade någon som helst möjlighet mot bakgrund av den bevissituation som föreligger att nå fram till en fällande dom, så hade ju det enda alternativet varit att han hemställt att frikännande skulle äga rum. Mm. Men därifrån, det är klart att det är jättesvårt också åklagarens synpunkt, vill jag understryka. Därför att det är ju i första hand mycket bättre att det är domstol som prövar bevisningen i sånt här fall. Mm. Det kan man inte komma ifrån. Men det är ändå, om det finns någonting i den ursprungliga utredningen som har kompletterats och som har gjort att bevisningen anses säkrare ur åklagarens synpunkt, då kan man ju säga att det är ju någonting som är förståeligt ur åklagarsynpunkt, men det är en ny åklagare nu som hanterar fallet. Och då är det ju förståeligt att den bevisningen tas fram. Det är en självklarhet, men det blir också en enorm grund för kritik mot den ursprungliga utredningen. Och den kritiken, den kan man ju, precis som du var inne på, bara spekulera i. Kan det bli så att det blir att man förändrar någonting, att det leder till förändringar i rättsväsendet till och med? Ja, alltså man kan ju säga att nästan alla fall, uppmärksammade fall som har varit kallade för farliga, de är inte så många, men de finns. Kvick är ju ett lysande skräckexempel. De leder ju ofta till att man gör någon form av förändring. Till exempel, riksåklagaren gjorde ju någonting alldeles korrekt. Han sa ju att man får inte ha en och samma åklagare i sådana här fall som kvickfallen, utan man måste ha möjlighet att få in annan åklagare. Och man kan inte heller ha samma utredningsman som sysslar med alla utredningar, utan man måste få in friska ögon som ser på det lite kritiskt på det. Sånt är ju bra. Det finns också olika metodhandböcker och så som har kommit till efter detta. Men det grundläggande är att nästan alla brottsutredningar, de mår bäst av att man tillämpar lugn, sansad, objektiv förhörsteknik, förhörstaktik, brottsplatsundersökning, teknisk undersökning etc. Att man arbetar träget med uppgifterna och inte far omkring och spekulera kring olika saker. Det är jätteviktigt. Så att i princip är det trägna, gedigna polisarbetet, polisutredningsarbetet som bildar grunden för framgång när det gäller tuffa mål. Mm.